Välkomna till en ny vlogg. Nu ska vi äta frukost. Johns familj är här fortfarande. De åker snart hem som jag nämnde i förra vloggen. Och dagens planer är fullspäckat helt enkelt. Oj. Vi ska på teater med Momo. Jag och John ska hinna podda under den tiden. Sen kommer morfar, Agneta, Selma och Mia och hit för vi ska fira morfar som har fyllt år. Så vi ska göra tårta. Eller köpa en tårta kanske. Faktiskt, jag vet inte om vi hinner. En jordgubbstårta. Och sen ska vi hem till Momo, alltså min mamma, och äta middag ikväll. Så vi har fullspäckat med planer. Vad sa du? Jag ska äta middag. Alla ska äta middag. Jag äter middag. Hos Momo. Ivy. Såklart Ivy ska med. Ja, hej. Men det ska jag säga, välkommen till en ny vlogg. God morgon. Nu har Johns familj åkt hem och vi som sagt är på teater med mormor. Det var en så här 35 minuters teater på Södermalm. Så det var ingen lång teater, men det var ändå ett litet äventyr. Jag sa det, mamma ska jag skjutsa er? Nej, vi tar bussen. Det känns som liksom det hör till äventyret. Jag bara, toppen. Så de är där, Jalen sover, John har satt på någon serie och satt sig där inne. Och klockan är liksom bara 10:26 och det här känns så lyxigt att typ få vara ledig nu när Jalen sover. Vi har inget annat barn. Det här känns så otroligt. När jag nattade Jalen där inne så hörde jag dock Astrid som liksom ropade innanför brevinkastet. Ivy! Och knackade. Jag bara, men tyst kände jag bara. För jag kunde inte gå ut för jag nattade ju. Och John var i duschen. Men till slut slutade hon i alla fall. Men nu tänkte jag om John och jag. John, ska vi podda du och jag? Har ni sett by the way att vi har gran? Ja, men det tror jag kanske ni såg i vår förra vlogg. Men alltså, älskar att vi har satt upp granen. Jag tror jag snackade om det här då. Johnny boy, ska vi podda? Ja, men det kan vi göra. Om du hämtar den. Jag kan absolut hämta mickarna, absolut. För sen måste vi gå och köpa en tårta. Jag kan gå och köpa tårta. Pappa har som sagt fyllt år. Jag vet inte om John ska gå och träna. Men som sagt, först nu blir det lite podd med Johnny boy. Tror ni inte jag kom på att jag är i tvättstugan bokad eftersom våran tvättmaskin fortfarande är sönder. Så att jag glömt att vi har bokat tvättstuga. Så att min tvätttid är slut om typ 1,5 timme. Så jag måste skynda mig nu så jag hinner köra 3 maskiner och torkskåp och allting. Så in med poddar, släng in tvätt. Så, nu är vi på gång. Jag mötte faktiskt upp mamma här som ändå skulle lämna tillbaka Ivy. Så jag sa, mamma, du och Ivy kan hänga med på det här uppdraget. För vad ska vi göra nu? Vi ska köpa tårta till morfar. Ska vi gå till den där affären där vi var och tittade på tårtor där vid busshållplatsen? Ja, det kan vi göra. Vi sa ju för Ivy, du vill ju ha en prinsesstårta, Ivy sa ju du. Vi tittade. Nej. Vi tittade. Vad vill du ha då? Vad sa du? En rosa. En rosa. Men vi går och köper en tårta här för snart kommer som sagt morfar och Agneta och Mia och Selma. Det var ju de som var med oss i Spanien. Så det här blir en liten återträff för Ivy också, vilket känns kul. Så, men nu måste vi skynda oss för de kommer om en halvtimme. Så vi ska köpa, fixa mys och sen kommer de. Vilken tårta ska ni köpa då? Oj. Wow. Vill du ha prinsesstårtan, Ivy? Ja, för hon sa det när vi gick förut. Ja, men då tar vi en sån prinsesstårta då. Absolut. Hur många är det? En sån eller bakelse? En hel kan vi ta. Nu kommer de! Jaha. Hej pappa! Morfar är här, Ivy.
Nej! Där är hon! Titta! Där, tycker Det jag. var en rejäl bit tycker jag. Ja, tycker jag. Det är ett ganska stort födelsedagsplan, så att säga. Toppen. Så nu har morfar och de gått hem och Agneta och Mia och Selma. Och nu är klockan strax efter 5 och vi ska hem här till mamma och Lars på lite söndagsmiddag. Och Ivy är jättetrött så hon somnar i bilen faktiskt. Och där uppe bor mamma och dem. Så nu ska vi in till dem och äta lite god mat. Gud, verkligen familjedag. Oj, oj, oj vad gott. Wow, wow, wow. Jo, men... Oj! Wow, Jale! Kolla färgen! Oj, oj, oj! Så nu är vi som sagt hemma. Klockan är strax efter 9 och jag ska hoppa in i duschen tänkte jag. Men alltså jag älskar den här vloggen. Ni har verkligen bara fått hänga med på typ allting. Och kanske inte så himla ingående på någonting. Men nu har jag verkligen bara tänkt att så här, jag tar med er på allt. Och det är lite kul att vlogga en sån dag också. När det bara så här händer jättemycket saker. Och man kanske inte har jättemycket tid att bara sitta ner och prata. Men så är det ibland helt enkelt. Nu tänkte jag ta en liten dusch som sagt. Men jag ska inte duscha mitt hår så jag ska sätta upp mitt hår. Och jag sätter ju alltid då på en sån här, ni vet, framför ansiktet. Vad heter det? Inte framför ansiktet men en sån här, vad fan heter det? Headband? Eller vad fan heter det? En sån här man kan sätta på. Det ska jag göra nu. För att jag vill inte bli blöt om håret. Och sen hade jag tänkt att lägga lite bus idag. Men nu vill jag inte det. För att jag vill ju egentligen inte sova med en spraytan. Jag gillar inte det. Utan jag gillar ju bara att ha på en spraytan i typ så här 4 timmar. Och nu ska jag efter det här typ gå och lägga mig. Alltså jag är helt slut. Och imorgon ska vi upp och podda klockan 07. Ja, ni hörde rätt. 07. Så att jag ska verkligen gå och lägga mig snart. Nu tar jag mina tabletter, Levaxin och det. Och det ska jag egentligen ta på morgonen. Idag har jag glömt. Vänta. Alltså man är en riktig kärring när man börjar ha en sån här medicinbox. Alltså då är man en riktig jävla kärring. Förlåt, men då vet man om att man börjar bli gammal på riktigt. Men det är bara för att jag ska ha koll. Men gud, vad är min medicin by the way? Vad är min Levaxin? Nu blir jag nervös på riktigt här. Vad är min Levaxin? Här är det. Det är för att jag ska ha koll, för jag mixar varannan dag 125 mg och varannan dag 100 mg. Eller mikrogram. Och nu har det varit lite så att jag typ har slarvat med det. Så att jag har tagit typ så här. Har jag sagt det här redan? Jag vet inte. Men då har jag tagit typ så här 100 varje dag och sen 125 varje dag och lite så. Men då var det faktiskt läkaren som sa att dina värden ser inte bra ut när det kommer till sköldkörteln. Så var noga med det. Och efter det så var det faktiskt Bea som bara, nu skaffar vi en sån här medicinkarta till dig. Du är gammal nog nu för att hålla koll på din medicin. Så därför har vi då skaffat en sån här till mig. För då har jag redan lagt i så här varannan. Och ärligt talat, det är fan bra. Man ska embracea sin ålder. Alltså det fan. Alltså från du vet sexy och singel till det här. Real fucking quick. Nej, vart fan har livet tagit vägen hörni? Där. Då är vi nästan klara. Det här är ju alltså varje söndag nu så det finns veckan. Men gud, jag ska göra det här och sen hoppa in i duschen så hörs vi om en liten stund. Så nu är jag färdigsmord och redo för sängen. Jag har borstat tänderna, jag har gjort allting.
Nu är det bara läppbalsam. Alltså jag älskar ju det här läppbalsamet. Det är så nice. Men det enda är bara att ser ni att mitt öga är så här rödsprängt. Alltså jag får ju det typ nu när jag inte sover så bra med barnen. Det är som att jag bara vaknar upp med ett rödsprängt öga och det är alltid det här ögat. Kan ni skriva till mig om någon har haft liknande? För jag har aldrig mött någon som får så här. Och jag har aldrig fått det innan heller. Utan det här är nu sista 2 månaderna som jag märker av att så här, jag får rödsprängda ögon när jag har sovit dåligt. Men med det sagt ska jag väl gå och lägga mig nu. Nu ser jag att min kamera också börjar blinka i batterier. Så vi hörs mer imorgon. 07.00 ses vi i poddstudion. Ciao! Fy fan vad trött jag är. Alltså att podda 07.00. Det är inget jag rekommenderar till någon. Där är Golly. Hon ska nämligen gästa vår podd. Nej, du ska ditåt. Hej! Hallå? Oj, vilken lydig. Förlåt mig, det första Golly säger bara, har du precis vaknat eller? Ja, syns det. Men gud, varför är det helt insommat? Det är ett hårsurr där bak. Det är jätteroligt. Men, ja. Har du hunnit borsta på håret? Nej, det har jag inte. Alltså jag vill krypa upp försiktigt så inte Jalen skulle vakna nu. Hej William. Hej. God morgon. Hej Alice Stenlöf. Hur pigg är du? God morgon. Nu kör vi Alice. Starkare än någonsin. Kommer bli ett starkt avsnitt. Ja. Ja hörni, god jul med julkopparna. Nu kör vi ett avsnitt. Så nu är vi klara med podden. Och nu ska jag springa hem för nu är klockan 9. Lite över 9 faktiskt. Och jag ska lämna Ivy på förskolan. För att nu har Siemens kommit för att försöka laga vår tvättmaskin hemma. Så att John måste vara hemma och laga den med dem. Så att jag får gå och lämna Ivy. Så vi måste skynda oss. Sen har jag en dag med fullspäckat med jobb. Så jag är lite stressig idag faktiskt. Så jag springer upp och går och lämnar lilla prinsessan på förskolan. Jag måste bara sätta på mig jacka för som sagt jag har pyjamas på mig. Och just nu har jag en ny kamera för min kamera under den här vloggen gick sönder. Det är därför allt är så här inzoomat i den här kameran för den är ny. Så jag har inte lärt mig det här objektivet. Så jag ska fixa det för jag har köpt den andra kameran igen men den har inte kommit än så därför vloggar jag med den här. Väldigt störande. Så springer vi in. Okay. Hej gullefjut! Hej gullefjut! Hej mitt hjärta! Har du inte ätit frukost hjärtat? Har du inte ätit? Du måste äta frukost. Ska vi ta en banan på väg till förskolan då? Ja, kom då. Sätt på dig jackan hjärtat. Vad sa du hjärtat? Vad sa du? Vad säger du för något? Vad åker du? Jag ska gå och lämna dig på förskolan. Det pappa. Nej, inte pappa idag, mamma. Okay. Mamma. Ja. Kom. Så. Så. Nej. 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 Jo. Kom då. Nu går vi. Jag kan. Ja, du stänger jag. Kom där, Ivy. Tryck på knappen. Så, och gå in i hissen. Papp. Jag får inte föda. Vad sa du? Han är bebis. Ja, Jay är bebis, ja. Han kan ju inte hänga med ner, eller hur? Nej, han går inte i förskolan, eller hur? Det är bara Ivy. Jag får inte. Bea får inte gå med till förskolan. Nej. Nej. Hej då fågeln. Hej då fågeln, ja det hänger ju en fågel där på våning 3. Nu kan vi gå ut. Så. Dumma. Vad sa du? Ja, den puttar i dig va? Ja, dumma dörr. Så. Älskar dig mitt hjärta. Jag älskar dig jättemycket. Det är din cykel där ja. Kom hjärtat, ska vi cykla på den efter förskolan? Ja, men nu kan vi inte vara med den. Vi måste skynda oss till förskolan. Annars går alla in, Ivy.
Och hjälp, nu gick jag in rakt i en cykel här. Hej då min cykel! Ska jag öppna bananen så du kan äta den? Vill du ha den? Ja, men macka har inte den. Har den på förskolan? Kom. Får vi skynda oss, Ivy? Ska vi sätta dem där lite på öronen? De åker fram hela tiden. Och nu får vi akta oss så inte dörren stängs på oss. Bra. Här hjärtat. Vad ska jag göra? På axlarna. Nu ska vi gå och hålla hand så vi kan springa och leka kurragömma. Ja! Kom då! Ska vi springa lite först? Vad är det som händer på förskolan, hjärtat? Jag leker kurragömma, ja. Det är kul. Kolla! Där är mamma och Ivy! Yay! Vem får inte följa med? Ja, Jalen, ja. Han är bebis, ja. Det är viktigt att poängtera. Det är ju bara mamma och Ivy som går till förskolan idag. Mamma köpte pippikläder. Ja, mamma köpte pippikläder till Ivy. Så där, nu har jag även lämnat av Ivy. Och nu ska jag gå hem och sätta mig och jobba. Och jag kan säga så här, idag är det så kallt ute. Det var verkligen som att något hände i natt. Det var verkligen att jag kände så här, nu är det vinter. Det är liksom, när jag gick förbi vissa bilar så är det liksom frost på rutorna. Jag bara, nej men nu får vi lugna oss. Och varje år, trots att man är född i det här landet, så är det som att man aldrig vänjer sig vid tanken att ska det redan bli vinter? Man bara, och jag älskar också när alla vet, varje gång det är snö, första snön, då är det alltid så här, folk sladdar med bilar, bussar är försenade. Man bara så här, hur kan vi fortfarande som lever i det här landet bli förvånade och inte kunna köra när det är snö? Alltså vi borde vara proffs på det här. Men jag är i alla fall den personen idag som bara så här, shit, ska det redan bli liksom minusgrader när man vaknar på morgonen? Men det är ändå 17 november så det är ju inte så konstigt egentligen. Men som sagt, nu ska jag hem och jobba med lite saker. Om en vecka åker vi till Miami. Och jag är så jävla taggad. Och på tal om att det nu känns kallt så känns det liksom extra lyxigt att få åka iväg lite till värmen. Det ska bli så härligt. Och det blir en rolig resa att åka med på. Så vi kommer alltså åka till Miami och vara där i 2 nätter tror jag det är. Och sen ska vi på en sån här Karibienkryssning, vilket känns jättespännande. Och sen efter det ska vi vara kvar 10 dagar tror jag det är i Miami. Då ska vi typ så här bila till Key West. Ja, men det här kommer bli en rolig resa för mig och familjen, men också för er tror jag hänga med på. För att jag tänker att det blir mycket roligt att vlogga. Men gud, jag måste nog lägga ner kameran nu för nu fryser jag verkligen om händerna. Så vi hörs när vi är hemma. Och vi hörs om några timmar. För jag tror att nu under dagen kommer jag nog inte ha tid att vlogga så mycket. Utan vi hörs senare när jag och mamma ska fixa en pangmiddag till min faster och min kusin som kom på middag ikväll. Så vi hörs lite senare. Nu har B och jag jobbat lite hemma. Nu är vi på väg i bilen för jag ska spela in en video med Antonia. Ja, som sagt, nu kommer ni så här nära igen. Men vi kan ju lika gärna prata här när vi ändå håller på. Jo, då ska vi se. Nej då. Men nu är vi på väg till Antonia. Jag vet inte vad vi ska göra, men jag antar att det är någon julvideo. Jag tror att vi ska baka. Hoppas det är något man får med sig hem. Kommer ni ihåg i skolan? På hemkunskapen, det var ju det bästa som fanns när man fick med sig grejerna hem. För då kände man plötsligt att så här 2-in-1. Jävligt sant. Ja, jävligt. Och så hoppas man att det blev jättemycket deg. Det är som man fick mycket kakor. Ja, framförallt mycket resultat i efterhand. Ska inte du åka förbi den här som alla andra? Ja. Det är en som har varningsblinkersen. Gud vad jobbigt att få punka stopp eller något framför ett rödljus. Jo, det hade han nog. Men som sagt, nu åker vi mot Antonia, spelar in den här filmen. Och sen åker vi hem och gör middag med mamma. Och sen bjuder vi hit kusinen och min faster. Okej, nu är vi i Antonias port. Och ska bara hitta våning 7. Jävlar vad högt upp den här kvinnan bor. Nu snackar vi. Får vi se som sagt vad vi ska göra. Men vi är i tid vill jag bara säga. Jag är så 12:09. Vi är i tid. Ja. Nu kör. Jo, man. Nej, jag ska... Men gå inte Stackars. Ska vi inte plinga? Ja, är det vi gör? Ja, vi Så man fejkar gör. en ingång nu. Ja. Men snälla. Så, nu har vi spelat in en video till Antonias kanal. Och Antonia och jag börjar prata och hon bara, men vi har ju liksom inte setts på 2 år. Jag bara, nej vi har inte setts på 2 år, vilket är jävligt sjukt. Hon bara, men det var ju för att vi började bråka. Och jag bara, bråkade vi? Och sen började vi hamna i den här diskussionen och bara så här, vad bråkade vi om?
Men då var det liksom en nära vän till mig och en nära vän till henne. Att de hamnade i en diskussion där jag tyckte som min vän och hon tyckte som sin vän. Och så tror jag och Antonia också började tjafsa lite för att så här, hon tyckte nog att jag var fucked up här och jag tyckte nog att hon var fucked up här. Men jag sa det, jag bara, gud jag hade glömt det här Antonia. Jag hade glömt det här. Hon bara, nej det är ju därför vi inte har setts på 2 år. Jag bara, that's why. Nej då, men Antonia och jag har aldrig heller hängt riktigt så här som vänner på det sättet. Alltså om vi ska vara helt ärliga, vi gjorde mycket liksom videos ihop. Jag dör för Antonia. Jag tycker hon är klockren, hon är så jävla grym, så jävla driven och så snäll. Jag tycker hon är en supermänniska. Men det blir också så för mig så här i vuxen ålder, man hänger typ med dem man alltid har hängt med. Men hur som helst i alla fall, när hon påminner mig om det här så var jag så här, det var därför jag och Antonia Madir inte umgicks. Gud, jag hade helt glömt som sagt. Men, nu ska vi hoppa in i bilen här. Gud vad kallt det är. Åka hemåt för att nu ska jag åka och hämta lilla tjejen. Prinsessan ska hem från förskolan, så jag ska åka och hämta henne. Och sen som sagt ska jag hem till mamma, eller hem till mig och mamma kommer och vi ska laga mat. Alltså förlåt för att jag har uppdaterat så dåligt i den här bloggen. Det är bara att jag är så obekväm med den här kameran för att det är verkligen här. Så här är det typ när jag startar kameran. Så jag måste liksom anstränga mig för att hålla armen så långt ifrån kroppen som möjligt. Så jag ber om ursäkt för den här vloggen. Men nu har min kusin gått hem, min faster har gått hem och mamma har gått hem. Och jag har precis städat upp hela köket här. Och nu sover John, barnen sover, så jag tänkte faktiskt ta en dusch och sen krypa ner jag också. Så med det sagt säger jag faktiskt tack och hej och vi hörs på söndag.